Bamse smög in i häxberget, först genom en slingrande gång med konstiga målningar på väggarna. Bakom ett valv öppnade sig ett stort rum. Han ålade på magen. Han kunde ju inte plötsligt stå där och visa sig. Försiktigt kikade han fram. Det puttrade och fräste överallt av sånt trolltyg som häxor lagar till. Bamse förstod inte ett skvatt av vad det var, men han såg något som gjorde honom glad. I två sängar längst bort sov häxan och draken, och på en kista låg både staven och boken. Det var hur enkelt som helst, sa Bamse när han kom tillbaka med dem till sina vänner. Nu gäller det att hitta en bra trollformel, sa Skalman och öppnade boken. Han stod tyst en stund och tittade i den. Hittar du ingen bra? Frågade Lille Skutt. Här finns inget alls. Sidorna är tomma. Men Hia Hia läste i boken, sa Bamse. Ja, just det, sa Skalman. Just det, hon hade sina glasögon på sig. Det är förstås trolleriglasögon. Utan dem kan man inte se texten. In igen och hämta dem då, sa Bamse. Den här gången gick det inte lika lätt. Glasögonen låg på Hia Hias nattduksbord. Han tog dem utan besvär, men när han smög tillbaka så stötte han foten i ett sängben. Han stelnade till, vände sakta huvudet och tittade på häxan. Hon snarkade som förut. Tur! Men så brände det till i svansen. Minidraken hade vaknat och började spruta eld. Och mot eld hjälper det inte att vara dunderstark. Bamses vänner såg honom komma utrusande ur berget med den eldsprutande draken efter sig. Lille Skutt, katten Jansson och husmusen hoppade förskräckta ner bakom en stor sten. Skalman tog en vattenslang ur skalet och släckte elden i drakens nos. Det är rysligt försmädligt för en drake. Skalman satte på sig glasögonen. Nu kunde han se trollformlerna. Men jag vet inte vad de betyder. Får försöka med en och en tills jag hittar en trolla tillbaka formel. Vi börjar med den här. Transubstans nasus carota.